Ja, vi ska prata om ord. Därför att jag kom att tänka på det här. Ni som studerar svenska, ni lär er många ord. Men de här orden kanske man inte lär sig. Och det är ord som beskriver saker. Man lär sig ju ord som till exempel stor, liten, lång, kort, varm, kall. Absolut. Men de här orden kanske det inte är så ofta att man lär sig. Så, vi ska prata om dem. Och det är ord som beskriver saker. Det är adjektiv. Vi ska börja här. Och den här tror jag vi förstår. Ja, det är ju en cirkel eller en ring. Men om vi beskriver den, då säger vi den är rund. Här har vi en triangel. Och beskriver vi den, då säger vi trekantig. Trekantig, därför att den har en, två, tre. Den har tre kanter. Så, här har vi alltså en fyrkant. Den är fyrkantig. Är ni med? Rund, trekantig, fyrkantig. Men den här då? Den här. Som ett ägg. Ja. Vi beskriver den som oval. Ett ägg är ovalt. Ett ovalt ägg. Fler ord, fler ord. Ja, vi har ju några ord här. Och de beskriver olika saker. Men vi har en flaggstång här med en flagga. Och den här flaggstången, den är rak. Den är rak. En rak flaggstång. Sen har vi en krokig flaggstång. Sen den här, den är böjd, en böjd flaggstång. Och den sista, den är sned. Och vi säger sned, men vi skriver d, sned. Men vi säger oftast inte det, men sned. Flaggstången är sne. Okej. Kände ni till de här? Kanske. Sen har vi ett ord. Platt. Och vad är platt? Jo, platt är den är platt. Som ett papper. Ett papper är platt. Platt som ett papper. Platt som en pannkaka. Som vi säger ibland. Så. Platt kan man beskriva saker. Den är platt. Den är platt. Sen har vi några ord här. Och de här orden beskriver en yta. Så först här. Slät. Här har vi slät.
Och slät kan beskriva tavlan. Om jag känner på tavlan så är den är helt slät. Den är slät. Om vi jämför med, ser ni? Ja, vi ska. Om vi jämför med nästa. Om vi säger den här. Skrovlig. Och vad är skrovlig? Ja, men vi kan se här. Den här är inte slät. Den är skrovlig. Så. Tavlan är slät. Och den här är skrovlig. Så det är en yta. Och sen har vi de här. Knölig. Om man tänker knölig. Den är knölig. Eller gropig. Knölig och gropig. Och de här kan man använda för att beskriva till exempel en väg. Och då kan vi säga att vägen är guppig. Det är en guppig väg. Det är knölar och det är gropar. Den är knölig och gropig, alltså guppig. Så, en knölig säng till exempel. En säng kan ha knölar. Och det är inte trevligt att sova i en knölig säng. Sen hade vi några, ja, jag hittar på några fler ord som kan vara bra att kunna. Till exempel här, taggig. Den är taggig. Eller den här, ni ser det här huset. Men huset är lite... Ja, det är lite otydligt. Den är suddig. Man ser inte riktigt vad. Den är suddig. Till exempel om det är dimma ute. Så kan det vara suddigt. Eller om man har glasögon. Och man går ut när det är kallt ute, minus, så kan glasögonen bli suddiga. Förstår ni den här? Suddig. Den är inte tydlig. Då är den suddig. Sen har vi det här. Spretig. Till exempel spretigt hår. Håret är spretigt. Har ni hört det? Kanske. Och sen tänkte jag några ord om smak. Hur saker smakar. Och då har vi ju söt, till exempel socker. Socker är sött. Vi har salt. Och salt är ju en krydda. Men det är också en smak. Det smakar salt. Sur är en smak. Till exempel en citron. Den är sur. Och ja, om vi äter till exempel chili. Då kan man säga att den är stark. Oh, den smakar starkt. Det är mycket chili. Så, det här är ord som är kanske bra att veta. Och jag tror inte att ni har hört alla ord. Men, jag tackar för mig. Vi ses.